Förlåt, är det till att vara världsmästaren Arne Borg? Ja. Jo, det är sant att det simmas så där ovanligt fort som det sägs. Jo, det händer nog det. Varför frågar ni med det? Jo, så saken är den att vi där hemma i Kråkmåla, vi har bildat ett bad och ett simsällskap. Och nu vill jag liksom inbjuda världsmästaren till våra stora internationella simtävlingar i nästa vecka. Jaså. Hur lång distans ska jag simma då? Ja, det är nog bäst att vi tar en så liten distans som möjligt. Varför det då? Jo, så vi tänkte sätta upp ett sånt där lagkappsimningslag mot världsmästaren. Vi är ungefär 10 stycken tämligen säkra simmare. Och kanske det kan bli 15 stycken till i nästa vecka. Ajajaj då, så tänker ni värva några stycken från en annan förening? Nej då, men vi har 8 stycken som håller på att lära sig simma för korrespondenser. Och de blir nog färdiga till nästa vecka. Ajajajajaj. Och i så fall ska jag simma mot alla de där 15. Ja, så det är nog bäst. Man får räkna på det att våra simmare är lite osäkra. Men om vi får tillräckligt många och tar en liten sträcka, så kan man alltid räkna på att det är någon som lyckas hålla sig uppe till själva slutspurten. Ja, annars får jag väl ta en livräddningsdemonstration. Ja, det skulle eventuellt bli som extra nummer då. Men ett världsrekord, det är det viktiga, det är det viktigaste utav allt. Jo, det är ju klart det. Vad får det lov att vara? Vad får det lov att vara, sa han. Vad får det lov att vara? Det är precis som hemma i kryddbon, vet jag. Jo, vi skulle bra gärna vilja ha ett världsrekord som är bättre än det som världsmästaren satt i Broköping förra sommaren. Det skulle vi kråkmåla och bli väldigt glada åt. Ja, är det nödvändigt då? Ja, det är absolut nödvändigt. För sig cirka Strasbourg har nyss varit hemma. Vi har den här väldiga pretensionen och nu är vi lite bortskämda, ska jag säga. Ja, då går det ju inte med mindre än ett världsrekord, kan jag begripa. Nej, och vi ska nog hjälpas åt. Det är nämligen jag som tar tiden där hemma. Och vi är inte så kinkiga med sekunderna i kråkmåla inte. Nå, då är saken klar då. Men säg, hur blir det med resan och sånt där då? Resan, den ska vi betala. Och kaffe med dopp och doppa, det ska vi bjuda på i Laxå. Och för det är väl lite dåligt ställt nu i ekonomiskt avseende, förstår jag, sedan världsmästaren blev proff. Ja, ditåt lutar jag mig. Så skulle det nog inte vara dumt med lite damtraktamente också. Ja, så det är väl lite värre, men vi kan lämna lite matkuponger till Hilda Edmundsons pensionat. Inte mest, tack snälla rara ni. Men då får allt världsmästaren ta med sig den där handikapp. Han, den där handikapp som är med om allting också. Handikapp? Ja. Jasså, han ja. Ja. Nej då, vi tar en som heter Scratch. Han är mycket, mycket bättre. Tänk vad han ska bli glada hemma i Kråkmåla då. Så. Men honom får det nog lov att betala en hacka. Betala, hur mycket tror du världsmästaren vi ska betala? Ja, en 500 kronor åtminstone. 500 kronor? Nej. Varför ska han ha så mycket han då? Jo, saken är nämligen den. Han är nämligen godkänd amatör. Ja, så är han godkänd amatör. Ja, det var en annan sak. Nåja, då säger vi 500 för honom då. Och så är saken klar.